att vara hållbar och bedriva en hållbar verksamhet är också ekonomiskt lönsamt. Det är ekonomiskt hållbart. Man måste väl kanske tänka lite längre än bara nästa månad eller bara den här fakturan för att räkna in alla kostnader. Idag, i dagsläget, finns det ett tillräckligt starkt ledarskap inom näringslivet för att ta den här nya inställningen vidare för att vi ska uppfylla målen. Genom att fokusera hållbarhetsinriktningen så kan vi hjälpa oss själva som mänsklighet och moderjord. Men samtidigt så har det ju visat sig att det här är stora affärsmöjligheter. Erfarenhet från när jag jobbade som kvalitet, miljö och säkerhetschef inom Volvo-koncernen är ju att de stora företagen, de har förstått det här med hållbarhetsinriktningen och FNs hållbarhetsmål och ställt om sina strategier mot det. Och det gör ju då att många av de här underleverantörerna, små och medelstora företag, kommer ju som per definition redan idag och framöver att få det här som en inriktningskrav i olika upphandlingar och så vidare. När vi gick över till att bli enbart ekologiska i alla led och alla aspekter, då ökade vi vår försäljning ganska markant. Vi är ett företag som jobbar med hållbar rening av stora volymer av vatten. Det kan till exempel vara i samband med bygg- och infrastrukturprojekt, avfallshanteringsbolag som behöver rena sina vatten eller dagvatten från städer. Om man tittar på våra industrikunder då, som istället för att använda vatten en gång och släppa ut det sen, istället kan återvinna vattnet och då minska sina kostnader för vattenförbrukning. Vinge har tagit antagit väldigt många strategier för att just jobba för mål 5. Vi har nog lite mer kvinnor än män i vår verksamhet. Och det är många gånger kvinnor som kanske är nya i landet, aldrig har haft ett jobb i Sverige tidigare eller någonsin. Är du ett litet bolag så kanske det handlar om din vattenhantering. Köper du in målarfärg från Kina till exempel, så kanske det handlar om att se till arbetstagarnas rättigheter i Kina. Det kanske handlar om din produktionskedja som du måste fokusera på. När vi startade Balansen så använde vi rengöringsmedel som ofta är väldigt starka. Och även om de var miljömärkta så innehöll de många gånger ämnen som jag inte ens ville ta i med tång. Och då påbörjade vi processen med att producera egna produkter. Vår personal mår mycket bättre. De sjukanmäler sig inte lika ofta. Vi har ättika, vi har bikarbonat, salt, eteriska oljor. Det fungerar och det räcker. En av våra reningsmetoder använder sig av ett ämne för att rena vatten och det utvinns ur avfallsprodukter från livsmedelsindustrin. Och därmed så skapar vi ett hållbart sätt att rena vatten på. Om vi inte använder det här så skulle det läggas på deponi och slängas bort egentligen. Och nu kan vi använda det som en resurs. Det har ju funnits den här missuppfattningen att fokusera miljö och sociala dimensioner kostar för mycket. Det har vi inte riktigt råd med. Men det är ju faktiskt så att de två samhällen som har de tuffaste miljölagstiftningarna idag, det är Kalifornien och Sverige, har ju faktiskt en ekonomisk tillväxt som är nog så god eller över genomsnittet om man jämför med andra länder eller regioner.